Under måndagen anledde påven Franciscus vid 11-tiden till Malmö flygplats för sitt 2 dagars besök i Sverige. Syftet med besöket är att uppmärksamma att det var 500 år sedan reformationen av Martin Luther som splittrade kristendomen i de katolska och protestantiska kyrkorna. Man kallar inte femårsdagen för något jubileum eftersom det sedan dess har kantats av konflikter och krig mellan grenarna. Istället minns man och är glad för att katoliker och protestanter nu försonats. Efter att påven hade träffat både statsminister Löfven och kungafamiljen hölls en gudstjänst i Lunds domkyrka. Han är en religiös ledare, men jag tycker det är oerhört bra att påven är så tydlig i sina värderingar. Att bekämpandet av fattigdomen står för alla människors lika värde. Att han tar ställning också i fredsfrågor och driver det. Det ser jag också fram emot. Under gudstjänsten undertecknades 5 allmänkyrkliga uppmaningar. De 5 punkterna handlade bland annat om hur den katolska och lutheranska kyrkan ska utgå från enhetens perspektiv istället för splittringens. Hur de ska vara öppna för att förändras i möten med varandra och att de ska söka synlig enhet. Expressens reporter Magnus Falkhed närvarade inne på gudstjänsten i Lunds domkyrka och sa så här om tillställningen. Det var lite, ska man säga, lite skolavslutningsstämning eller när skolan börjar någonting, lite skolceremoni sådär. Och sen så gick det in, när de väl kom in, när även påven kom in här, då blev det verkligen som ett sådana tyst, lite förväntansfullt liksom att här kommer han, och man såg lite hur ögonen på många öppnades ordentligt.